En 18-åring dömdes idag till 4 års sluten ungdomsvård för mordet på en hemlös man. Det var i augusti förra året som en hemlös man knivmördades på Resecentrum i Hässleholm. 18-åringen som nu döms friades i tingsrätten men dömdes alltså idag på torsdagen. I ett pressmeddelande skriver hovrätten att domen bygger på indicier. Man har genom övervakningskameror och vittnesbevisning kunnat fastställa att gärningen mot den hemlösa mannen begicks vid en tidpunkt då 18-åringen befann sig i området.